Jag lagar mat och så här gör man. Först hettar man upp kryddorna. Det är en blandning, min egengjorda curry. Sen sätter man i oljan. När kryddorna har fått lite färg, då sätter man i oljan. Så där, lite mer olja kanske. Så. Sen efter det så rör man. Röra, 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 röra. Så att det bubblar lite granna. Titta, mums, mums, mums. Mums. Nu måste jag röra överallt där också. Så. Nu när det har blivit lite hett och bubblar. Bubbla då. Så sätter man i den lilla läskiga auberginen. Nej, man sätter först i löken och vitlöken. För att det ska bli mycket gott. Då tar man alltså löken och sätter i så där. Då säger det fräs. Eller hur? Skrapa ur hela tallriken. Så. Sen får man skynda sig lite så det inte hinner bli för bränt. Jag fick lök innanför tröjan. Vad har du för ursäkt? Fräsa runt lite. När man har fräst lite kanske man ska skruva ner plattan. Sen sätter man i den där auberginen som nästan ingen tycker om. Men den blir bra när den inte är lika knaprig längre, tycker jag. Så. Sen när man har gjort det. Så tar man några rom med. Och klapp, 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 klapp. Klapp, klapp, klapp. Inte bli bränt. Klapp, klapp, klapp. Så kan man sätta i lite mer olja för auberginskrället eller zucchiniskrället. Efter upp nästan all olja. Nu ska det bara fräsas. Och så ska man hälla i datterinitomater. Har ni hört det så får ni. Efter den har blivit så där. Ja, det ska vara honung. Honung och paprikapulver, salt och chiliflakes. Och då tar vi den lilla honungen. Den lilla, lilla, lilla honungen. Lilla burken här. Honung. Men hur ska jag då hålla i telefonen och ta honungen på en gång? Jag får göra så där. Så. Ni ser min tröja, den är mycket fin. Ge mig bara en minut så ska jag sätta i honungen. Jag tror det var ungefär en tesked. Man kan. Det var en hel matsked, men jag är inte så där jätteförtjust i för mycket honung. Så sätter man i honungen. Släpp sedan ditt lilla jävla honungsas. Så. Och sen när man har gjort det så ska man sätta i spiskummin, vilket jag redan gjort, och paprika också. Och så ska det vara en tesked salt. Och ungefär en tesked salt, det är väl pappa, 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 sådär. Så. Efter man har gjort det. Så ska jag sätta i lite chili flakes så det blir lite hetta. Här är min chili flakes. Det är mycket mumsigt med chili flakes. Mycket mumsigt. Man kanske inte ska ha så mycket. Oj, det var för mycket igen. Nåja, det är redan för sent tror jag. Det blir en jäkligt stark soppa det här. Och så kommer det ånga. Men det ska väl smaka någonting också tänker jag. Sätter i kryddorna. Sen när jag har gjort det så ska jag ta en burk datilinetomater. Så. Varför i helvete är datilinetomaterna? Där är datilinetomaterna. Då öppnar man den lilla satansburken. Jävla satansburk. Utan att skära fingrarna av sig för det är väldigt onödigt. Datilinetomater. Har ni hört något så vanligt? Så häller man i de små tortellini drattarutti tomaterna. Kanske kan steka en liten stund till så löken blir lite mjukare. Så. Och sen sätter man i datterin i tomaterna. Sådan. Har ni hört något så löjligt? Och så skulle man ha alkoholfritt matlagningsvin. En deciliter. Mohahaha. Kanske man kan dricka lite alkoholfritt vin till. Det är en sån fin sort som. Alltså då är det. Musuri. Musuri. Museri à la défense. Jag kanske skulle ha öppnat flaskan först, men nu gjorde inte jag det. Och hur i helvete får man upp en fucking jävla vinflaska när man inte vet om det? Fy. Jag försöker bita upp flaskan. I alla fall få bort den här lilla, lilla flärpen. Ni ser den där flärpen, den är lite onödigt dum. Medan det här puttrar så rör jag om så att det inte blir bränt någonstans. Så. Och så ska jag öppna den lilla vinpövan. Då får ni vänta någon sekund. Det känns mycket roligt att hålla i en vinflaska.
Så. Det viktigaste är ju att den är alkoholfri såklart. Alkoholfritt vin smakar så mycket godare, har jag hört. Så skulle det vara ungefär 1 dl. Då ska vi se då. 1 liten dl. Det där är väl ungefär 1 dl. Undrar hur den smakar. Den är lite mousserande, mycket god. Jag tror jag dricker den till chipsen sen. Nam, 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 nam. Och sen när man har gjort, att i de jävla datteliner i tomaterna, lite vin och 5 dl vatten. 5 dl vatten, ja. Då får ni vänta medan jag hämtar 5 dl vatten, eller så följer ni med mig hela vägen till vattenkranen. 5 dl är väl ungefär lika mycket som det här glaset. Titta, det ligger lite så chiliskal i slasken. Jag är väl ganska läskig som inte tar bort det på en gång, men vi gör soppan först och städar undan det sen. Så tar vi ungefär 5 dl vatten så där. Ganska lite till, ja. Lite till, ja. Är det inte förfärligt att jag har lite matrester i slasken? Herregud, det går ju inte för sig. Så. Och så kan man skruva upp värmen. Då har vi satt i datteliner, tomater, lite matlagningsvin, 5 dl vatten och 3 tärningar grönsaksbuljong som jag inte har. Jag tror inte det behövs. Och så ska det puttra i 5-10 minuter. Och då får du göra det. Och sen så ska jag göra någonting som heter persiljayoghurt. Då ska jag hacka en halv kruka persilja, blanda en skål med 2 dl matlagningsyoghurt, en vitlöksklyfta pressad såklart. En tesked honung och ett kryddmått salt. Och kusin skär jag i minibaguetter, gräddade, ogräddade såklart. 1 cm tjocka skivor, stek brödet i en stekpanna med lite olivolja och vinbär. Häll av 2 förpackningar kikärtor. Jag tycker inte om kikärtor så mycket. Så jag tar bönor istället. Och lite korv för att det inte ska bara vara vegetariskt. Eller hur? Så det är dagens middagstips. Animalisk grönsakssoppa med kikärtor och tomat, men jag föredrar den med kurven, falukorven, så då sätter jag i den. Ja, det var allt ifrån Lisis vackra matlagningsruta. Tack!